Under söndagskvällen pågår en stor polisinsats i Älmhult. Polisen är mycket förtegen om händelsen, men bekräftar att de har flera patruller på plats och flera utredare kommer bli inblandade. Enligt Stefan Söderholm vid polisens ledningscentral har det varit ett större tumult. Och enligt polisen har nio personer gripits för våldsbrott. Det är oklart exakt vad personerna är gripna för, men enligt Söderholm lutar det åt grov misshandel. Mer än en person ska ha skadats i samband med händelsen, men skadeläget är oklart.